Hej och varmt välkommen till veckans inspirationsvideo. Den här veckan ställer jag frågan: vad är du beredd att släppa taget om? När det gäller det mänskliga så har vi en tendens att gärna vilja hålla fast vid saker och även ett sätt att tänka. Vi håller gärna fast vid minnen, även om de är smärtfyllda, klamrar oss fast vid det som var och kan ofta vara lite rädda för förändring. När det gäller livet så finns det en enda sak som man med säkerhet vet, och det är att livet ständigt förändras. När vi håller fast vid det förflutna så försöker vi bokstavligt talat hindra vår egen livsenergi att släppas fri. Det gör att vi fastnar i negativa, tunga tankar, i svåra och tunga energier och får en känsla av att känna oss instängda och fastnar ofta i rädslor. Det mest naturliga för oss människor är att våga släppa taget om det som har varit. Och här har vi ofta ett inlärt beteende med oss hemifrån kring vad som är okej att släppa taget om och vad vi tror att vi absolut måste hålla fast vid. En av dessa saker är pengar. Många samlar på hög och håller fast vid pengar i rädsla över att förlora dem. Faktum är att pengar bara är en energi, och ju mer du tillåter dig att vara både i ett mottagande flöde och ett flöde där du ger ut, ju mer levande blir den här energin och älskar att söka sig till dig. Men när det också gäller saker som vi samlar på oss, så kan vi bokstavligt talat hindra den nya energin från att komma in i våra liv. Vi kanske hindrar oss själva att släppa in en kärlekspartner helt enkelt för att vi har ett hem fyllt av fotografier på en gammal relation. Vi kanske har minnen från en gammal relation, eller vi har kanske kläder från en period i vårt liv som hänger samman med en tidigare relation. På samma sätt håller vi ofta fast vid människor som vi någonstans vet med oss att vi inte mår bra av att umgås med. Ja, vi kan ha nära och kära som vi känner att vi kanske vill ha en kontakt med ändå, men vi kan själva välja hur stor denna påverkan ska vara och hur ofta vi ska träffa de här personerna. Och ibland kan det faktiskt vara så att man är nöd och tvungen till att släppa taget om vissa relationer för att de håller oss tillbaka i vår utveckling. Och det kan vara väldigt svårt för många om man nu är tränad i att hålla fast vid allting. En del klamrar sig bokstavligt talat fast vid relationer som är giftiga. Minns då att du är här på jorden i första hand för din egen skull. Och du är här för att leva. Och vad innebär det att leva? Jo, det innebär hela spektrat. Att både våga utvecklas och ta emot både svårigheterna och mörkret när det kommer, men också ljuset och att få uppleva din egen potential. De flesta av oss går och håller oss tillbaka i oro och ängslan kring vad alla andra ska tycka. Om vi kunde släppa taget om vad alla andra skulle tycka, så skulle våra liv bli helt magiska. Och om rädslan är så otroligt stor för förändring, så kan vi börja med små förändringar, små myrsteg i rätt riktning för att uppleva att marken bär, att livet inte raseras och att det börjar bli lite mer spännande att leva. Ett tips är att börja rensa i hemmet. Gör det av med gamla ting som skapar tunga, negativa eller sorgsna känslor. Och det kan ju vara någon som har gått bort och som skapar en sorg i oss. Vi kanske vill behålla den här saken, men vi kanske inte behöver ha den på en plats där vi dagligen blir påminna om det här. Samma sak kan det gälla kläder. Många håller fast vid kläder som är för små, där man tänker att åh, då var jag smal och nu ska jag komma in i det här igen. Älska din kropp där den är. Köp kläder som gör den ännu vackrare. Uppskatta den där den är. Istället för att hålla fast vid något gammalt, tråkigt förflutet. Skänk,
eller släng både kläder och saker. Titta igenom gamla mejl, gamla brev, vykort, prydnadssaker, möbler. Ofta håller vi fast vid möbler som har tillhört kanske släktingar för att vi har fått ärva det, och så tänker vi att vi ska vara snälla och faktiskt uppskatta det vi har fått. Men innerst inne tycker vi inte om de här möblerna, eller det blir för trångt i vårt hem. Och det är så att har vi för mycket prylar i vårt hem, då kan inte energin ta sig fram. Om du längtar efter att få in mer glädje, mer pengar, härliga kärleksfulla relationer, men har ett överbelamrat hem, då kan bokstavligt talat inte de nya energierna komma. Och likadant är det då som sagt med de här relationerna som vi klamrar oss fast vid. Ofta för att vi är rädda att bli ensamma. Ibland gör vi både oss själva och den andra personen en stor otjänst när vi håller fast vid en relation som får båda att må dåligt. För om du inte mår bra i relationen, så ska du vara säker på att i andra änden av relationen finns det en person som innerst inne inte heller mår bra av den här relationen. Våga släppa taget. Det behöver inte betyda ett krig, man kan bara helt lugnt släppa taget. Man kanske utvecklas på varsitt håll och möts på livets stig längre fram när båda har utvecklats, och då kanske kan skapa en sundare relation. Eller så glider man ut ur varandras liv, och det är okej. För när du vågar släppa taget om det som är giftigt och inte är bra och närande för dig, då kan de nya relationerna komma in i ditt liv. Men så länge den här platsen är upptagen, om det nu är så mannen eller kvinnan i ditt liv du väntar på, eller det rätta arbetet, eller den rätta vänskapsrelationen, om platsen är upptagen, ja då kan ju inte det nya komma. Det är ju ganska logiskt. Så vi behöver våga börja släppa taget. Så kika lite på vad det finns. Kanske finns det något från föregående år som du håller fast vid. Ett sätt att tänka som inte gagnar dig längre, där du alltid har gjort på samma sätt. Det kan handla om en bostad. Det kan handla om ett arbete där du hela tiden klagar för din omgivning att du inte trivs. Vad händer om du vågar släppa taget om det här arbetet? Faktum är att det som händer dig är livet. Ständig förändring innebär att våga vara lite mer modig än man är rädd. För det är också så att ju mer du vågar, ju större börjar ditt eget universum vidgas, och mer spännande och magiska saker kan komma till dig. Men kom ihåg, när du håller fast vid din litenhet, vid gamla saker, gamla ting, minnen, sätt att tänka och leva som du vet och känner inte är bra för dig, då hindrar du det nya glädjefyllda. Så jag utmanar dig som tittar, vad kan du släppa taget om? Ett gammalt sätt att äta, ett gammalt sätt att leva, ett gammalt sätt att tänka, människor, relationer, saker. Vad den är, kommentera gärna här under videon vad du kan släppa taget om, och ta uppgiften på allvar. För ju mer du rensar ut, ju mer glädje och energi får du in i ditt liv. Stort lycka till! Om du tycker om den här videon får du väldigt gärna dela den och sprida den vidare. Eller kommentera som sagt dina egna tankar under videon kring vad du kan släppa taget om. Eller har släppt taget om som du kan inspirera andra till att göra. Så ses vi i nästa video. Hej då!